Välkommen till den här presentationen som handlar om följderna av den franska revolutionen. Den bygger alltså vidare på första delen av franska revolutionen som handlar om orsakerna till revolutionen. Då kom vi fram till själva revolutionens utbrott då, sommaren 1789, med nationalförsamlingens utropande, kungens försök att stoppa det och stormningen av Bastiljen. Nu ska vi titta på hur det hela utvecklar sig därefter. Efter 1789 så är det ganska oroligt i Frankrike fortsättningsvis. Allt är ju nytt och osäkert förstås. Och runt om i Europa tittar man mycket på vad är det egentligen som händer i Frankrike och hur ska det här gå. I Frankrike så är det många revolutionärer som är radikala. De vill göra ännu kraftigare förändringar än vad de redan har uppnått. Och de vill sprida revolutionens idéer. De tycker att det här med mänskliga rättigheter och avskaffande av envälde, det handlar inte bara om Frankrike, utan det behöver utsträcka över hela Europa i alla fall. Och det här tycker ju inte de omkringliggande kungarikerna om särskilt mycket. Så resultatet blir krig som bryter ut 1792 mellan Frankrike, som då har blivit en republik, och Europas kungariken. Framförallt de tyska rikerna Österrike och Preussen, men även Storbritannien spelar en viktig roll i det här. I början så går det inte så himla bra för Frankrike. De lider en del nederlag och folk börjar oroa sig för att revolutionen kanske ska krossas. Och då tillsätts den här mannen, Robespierre, en av de radikala revolutionärerna, på så sätt att han får mer eller mindre diktatorisk makt av nationalförsamlingen att göra vad som behövs för att rädda Frankrike och revolutionen. Och det gör han. Han genomför ett antal reformer. Viktiga i det här sammanhanget är då värnplikt, alltså alla vuxna män kallas ut för att delta i kriget mot fienden. Han genomför också en centralstyrd ekonomi. Frankrike hade ju fortfarande problem efter den här missväxten på 1780-talet. Och för att komma till rätta med matpriserna går då Robespierre in och styr ekonomin och sätter fasta priser så att det inte ska bli för dyrt att köpa mat för människor. Det här funkar ganska bra vid det tillfället. Men det här att ge en person diktatorisk makt kan föra med sig andra problem. Robespierre blir allt mer diktatorisk och inför det som brukar kallas för skräckväldet, den stora terrorn. Han inrättar en hemlig polis, för det gäller att inte bara stoppa de yttre fienden utan också att leta rätt på och förinta de inre fienderna. Människor som fångas in av Robespierres hemliga polis blir avrättade och många tar lagen i egna händer och slår ihjäl folk som de uppfattar som inte tillräckligt revolutionära. I det här sammanhanget så blir giljotinen beryktad, som vi ser på bilden här, ett modernt avrättningsinstrument för att halshugga människor. Det här håller på ett tag, men folk tröttnar ganska snabbt på Robespierres storhetsvansinne och 1794 så störtas han och blir själv avrättad faktiskt. Efter Robespierre är det ganska osäkert vad som ska hända, och inom några år så kommer den berömde Napoleon Bonaparte och tar över. Napoleon var general i den franska armén och han vann stora militära framgångar mot Frankrikes fiende här under 1790-talet. Han blev jättepopulär genom de här militära framgångarna och hamnade i en väldigt stark maktposition. Och den använde han för att göra en statskupp 1799 och utropa sig till diktator. Han, några år senare, har han säkrat makten och då utropar han sig faktiskt till kejsare. Hur lyckades han med det här när de hade Robespierre i så färskt minne? Napoleon var inte alls så extrem som Robespierre. Han
försöker undvika att reta upp folk allt för mycket, utan satsar istället på att bli populär genom seger i krig. Och det funkar ganska länge. Han använder sig också väldigt skickligt av propaganda för att framställa sig själv som Frankrikes räddare. Och det kan vi se på de här bilderna som är då olika bilder av Napoleon. Dels Napoleon som den segerrika härföraren till häst. Och dels Napoleon som den respekterade kejsaren, maktsymbolen. Han var också väldigt bra på att vrida information från världen så att det hela tiden verkade som att han var den stora segraren och allting gick Frankrikes väg tack vare honom och så. Han använder sig också av nationalism, alltså föreställningen att människor som bor i ett och samma land har väldigt mycket gemensamt. Och det här spelar han på och bygger upp inom Frankrike för att få alla i Frankrike att känna sig stolta över sitt land, känna att de är lite bättre än alla andra. Och naturligtvis den yttersta symbolen för den franska nationalismen vid den här tiden är förstås Napoleon själv. Mästergeneralen som besegrar alla fiender, hur överlägsna de än verkar vid en början. Med Frankrike bakom sig så kan Napoleon erövra i princip hela Europa i en serie krig. Så här ser det ut 1810 när Napoleon är på höjden av sin makt. Han har byggt upp ett franskt imperium med ett antal lydstater. Och de tidigare motståndarna, Preussen och Österrike, har tvingats bli liksom allierade då, kompisar med Frankrike. Det är några som fortfarande ställer till med problem. Det är Storbritannien som man inte kommer åt, för Storbritannien har en så stark flotta. Och det är det jättestora Ryssland i öster som också är svårt att komma åt. Sen är Spanien ett allt större problem också. Napoleon försöker besegra Storbritannien genom ekonomisk krigföring, blockera den brittiska handeln. Men det här funkar inte särskilt bra. Det gör snarare att folk i det Frankrike-ockuperade Europa inte får tag på konsumtionsvaror som kaffe och kakao och te som britterna kontrollerade. Så det ökar snarare missnöjet mot Napoleon än någonting annat. Spanien ställde till med problem. Napoleon försökte göra det till ett lyderike, men folket i Spanien revolterar och det blir ett så kallat gerillakrig i Spanien. De spanska trupperna slåss liksom, ja, möter de franska arméerna i direkt strid, då blir de besegrade. Men istället så gömmer de sig på landsbygden och ligger i bakhåll och attackerar fransmännen. Och gömmer sig bland civilbefolkningen och så. Och det här gör att naturligtvis att de franska soldaterna blir jättesura och svarar med att vara väldigt, väldigt grymma mot lokalbefolkningen. Som vi ser på den här berömda målningen av Francisco Goya, när franska soldater avrättar spanska civilister. Och det här blir bara otäckare och otäckare, det här kriget. Och det gör att Napoleon tappar i popularitet, så han försöker återvinna på det enda sätt han egentligen kan, en rejäl invasion. Han invaderar Ryssland. Men det är någonting man ska passa sig för. Napoleons invasion misslyckas, han tvingas retirera och hela hans stora armé går mer eller mindre under i Ryssland. Med det här nederlaget så reser sig hela det ockuperade Europa emot Napoleon. Han besegras och avsätts 1815. Så hela det franska imperiet kollapsar. När Napoleon blivit besegrad så tar segrarmakterna och träffas i Wien, den så kallade Wienkongressen, för att diskutera hur de ska organisera ett Europa som Frankrike inte ska kunna ta över igen. En sak som är väldigt central här är att alla segrarmakterna tycker att franska revolutionen är väldigt otäck. Man vill gärna vrida klockan tillbaka till hur det var före 1789 egentligen. Samtidigt så vill man inte att det ska bli instabilt och risk för sådana här storkrig igen, utan man vill ha en stabilitet i Europa.
Och här kan vi se hur Europa ser ut efter den här Wienkongressen. I stora drag, det man gör är att man försvagar Frankrike. De blir av med de här områdena som de hade erövrat under Napoleon. För att försöka hålla tillbaka revolutionen så återinförs monarki i Frankrike. Den gamla kungafamiljen får komma tillbaka. Och dessutom för att säkra Europa från fransk dominans så stärks den centraltyska staten Preussen väldigt mycket. Tanken är att den då ska funka som motvikt till Frankrike så att Frankrike inte ska kunna gå ut på erövringståg igen. Så Preussen stärks av det här. Men de som är de dominerande utan tvekan, det är Storbritannien och Ryssland. Storbritannien som kontrollerar världshandeln och har börjat industrialiseras redan vid den här tiden. Och det jättestora Ryssland. Så, ja, vad blev det egentligen för följder av franska revolutionen egentligen? Ja, vi kan börja med de kortsiktiga följderna. Om vi har tagit oss fram till 1815 här så kan vi konstatera att ja, det blev inte så mycket av den här revolutionen. Den blev faktiskt krossad. Man kan diskutera Napoleons roll i det hela. Han liksom tar över revolutionen. Därför brukar man säga att revolutionen är slut vid hans statskupp 1799. Samtidigt så fortsatte han att förespråka franska revolutionens idéer. Men ja, då 1815, då är det ju garanterat slut när monarkin återinförs. Det som präglar Europa vid den här tiden är snarast konservatismen. Oro, misstro emot sådana här snabba förändringar som franska revolutionen stod för. Samtidigt så går det inte att hålla tillbaka de här revolutionära idéerna i längden, utan under 1800-talet och även därefter så kommer det nya revolutioner inspirerade av franska revolutionens idéer. I Europa så brukar man tala om det stora revolutionsåret 1848, då borgarklassen och folk i allmänhet återigen revolterar för att få mer inflytande och makt. Och den här gången så lyckas det mycket bättre. Här ser vi revolutionärer i Frankrike 1848 och det var på andra håll också. Här ser vi revolutionärer i Tyskland 1848. Tyskland fanns ju inte vid den här tiden utan det var en massa olika småstater. Men här kom idéer om att man skulle skapa ett sammanhållet tyskt rike. I alla fall, det var revolutioner på flera andra ställen också vid den här tiden. De här revolutionerna leder överlag inte till att man störtar de härskande. Men snarare så är det så att de som styr ger eftergifter och tillåter de här liberala idéerna från franska revolutionen om mänskliga rättigheter och en viss grad av medinflytande från, i alla fall från borgarklassens håll, tillåts. Så här kan vi se att på lite längre sikt så slår faktiskt revolutionens idéer igenom. Sen kan vi ju lägga märke till det här med att den tyska staten Preussen stärks. Det är det som lägger grunden för ett enat Tyskland senare under 1800-talet. Det är staten Preussen som så småningom bygger ihop Tyskland till ett rike och då en ny europeisk stormakt. Om vi kollar på lite längre sikt då, med liksom framåt mot hela 1800-talet men även 1900-talet och nutid, så kan vi se att det är i franska revolutionen som man kan säga att de politiska ideologierna föds. När man avskaffar den enväldiga kungamakten, då kan man börja på allvar fundera över ja, men hur sjutton ska vi styra samhället? Hur ska vi organisera samhället på ett bra sätt? Och i samband med revolutionen så uppkommer just de tre klassiska ideologierna. Vi har då konservatismen. De konservativa, själva begreppet betyder just att man vill bevara, precis som i konservburkar bevarar mat. Man vill alltså bevara samhällsinstitutioner, man misstror de här snabba revolutionära förändringarna.
En konservativ är inte nödvändigtvis emot förändring, men det ska ske långsamt och helst ska det ske uppifrån, från liksom de som leder staten. Inga revolutioner från botten. Liksom. Mm. Emot dem stod då liberalismen, och liberalismen kan man säga är de som omfattade franska revolutionen och tyckte att franska revolutionens idéer var bra. Ofta så förknippar, alltså liberalism, det betyder att det kommer från frihet. Så de liberala betonar människans frihet, att människan ska få möjlighet att välja i så hög grad som möjligt. Sen fanns det också de som tyckte att franska revolutionen var ett bra första steg, men det räckte inte, utan man behövde gå längre än vad de liberala tyckte. Och det blir då socialismen. Idén är att franska revolutionen och liberalismen ger liksom större politiska rättigheter, men vi behöver också jämna ut de ekonomiska skillnaderna för att skapa ett faktiskt jämlikt samhälle. Där har vi socialismen. Det uppkommer också några andra ideologier som inte lika lätt kan sorteras in. Här brukar man tala om en höger-vänsterskala. Konservatismen är typiskt höger, medan socialismen är typiskt vänster. Liberalismen kan, beroende på vilken tid man kollar, så är den antingen mer till höger eller mer till vänster. Idag är den väl mer åt höger kanske. Men det uppkommer också ideologier som inte riktigt går att sorteras in i den här höger-vänsterskalan. Feminismen är en sådan, och den tycker jag sammanfattas väldigt bra av den här. Alltså feminismen är en radikala föreställning att kvinnor också är människor. Det här var ingenting som alls var självklart vid tiden för franska revolutionen. Alla de reformer som görs i Frankrike vid den här tiden är för män och inte för kvinnor. Och naturligtvis så fanns det en och annan som menade att det här är konstigt. Kvinnor är väl också människor, de borde också få mänskliga rättigheter och så. Vid den här tiden så är inte det alls populärt, och det fåtal feminister som finns vid den här tiden har svårt att få så mycket gehör för sina idéer. Men feminismen kommer att få större betydelse under 1800- och 1900-talen. Sen, väldigt viktigt är också nationalismen. Det här som egentligen uppkommer då i samband med franska revolutionen. Med idén att man inte bara är undersåt i ett land, där man lyder under en kung och lyder order, utan att man är medborgare i ett land och alltså har rättigheter. Och utifrån det så kommer just den här föreställningen att alla som bor i ett visst land hör ihop på ett visst sätt. Och det är då nationalismen. Den blir väldigt viktig, därför att staterna tar över här, alldeles oavsett om de är väldigt konservativa eller väldigt liberala eller så småningom väldigt socialistiska, så lägger sig staterna till med nationalistiska drag. Det blir ett sätt att fortsätta få folks lojalitet när samhället utvecklas med alla de här idéerna från upplysningen och franska revolutionen och även industrialiseringen som vi ser längre fram. Så den är kanske i alla fall för samhället och staterna är det kanske den viktigaste av de här ideologierna. Ytterligare en konsekvens av franska revolutionen är då det här revolutionära arvet. Det hade gjorts revolution i USA innan, men den var inte så himla extrem. I Frankrike så gick det ju mycket längre, i synnerhet med Robespierres extrema metoder. Efter franska revolutionens slut och Napoleons fall så är då hotet om revolution fortfarande levande. Och det såg vi ju här i att det blev revolutioner igen i Europa. Och det här blir någonting för statsledningen att förhålla sig till. Hur ska de bemöta det här hotet om revolution? Och i princip så finns två olika förhållningssätt. Det ena kan vi säga, det är att de härskande kan göra eftergifter.
De ger alltså rättigheter och medbestämmande till olika grupper i samhället allt eftersom det börjar komma press underifrån. Det här skulle vi kunna kalla för den tyska modellen, eftersom Tyskland på 1800-talet, i synnerhet slutet av 1800-talet, när Tyskland har uppkommit, gör det här väldigt bra. De gör många reformer för att göra det bättre för folk och göra så att folk känner sig tryggare i landet. Det kan vi se på den här, en liksom, ja, reklaminformationsblad från tidigt 1900-tal, där det talas om då de tyska socialförsäkringarna som är liksom en förebild för hela resten av världen, med sjukförsäkring och olycksfallsförsäkring, ålderspension och barnbidrag och barnavård. Och lyckas man genomföra sådana där reformer, då kan man ju få folk att vara nöjda utan att man blir av med makten, utan man sitter och håller kvar makten då, de som härskar från början. Ett annat förhållningssätt är att man vägrar göra några reformer alls, utan man helt enkelt förtrycker alla som är missnöjda ännu hårdare. Det här kan vi kalla för den ryska modellen, för Ryssland är det land som mer än något annat upprätthåller den här attityden gentemot revolutioner och reformförsök. Inga förändringar överhuvudtaget. Vi fortsätter ha en enväldig tsar, som kejsaren i Ryssland kallades. Vad blir följden av det här om man gör på det sättet? Ja, man kan ju ana att de som är missnöjda och blir ännu hårdare förtryckta, de blir ännu mer missnöjda. Och mycket riktigt så kan vi ju se hur det i Ryssland börjar koka allt mer i slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Här ser vi en bild från revolutionsförsöket 1905 i Ryssland, som inte gick så bra. Så småningom så blev det ju revolution i Ryssland 1917. Mycket just därför att de höll på det här att inte göra några eftergifter överhuvudtaget. Men mer om det i en framtida presentation. Till det här med det revolutionära arvet så tycker jag också att det är viktigt att lyfta fram Robespierres beryktade terror, som visar hur långt man kan vara beredd att gå för att genomföra sina revolutionära idéer. Och det är någonting som inspirerar framtida revolutionärer. Vi har Lenin i ryska revolutionen till exempel, som hade Robespierre som förebild. Men man kan också tänka sig att det går en tråd från det även till, ja, modernare terrorism. Där man har sina idéer om vad det egentligen är man vill förändra och vad man är beredd att göra för att få till den förändringen. Ja, det är mycket att hålla reda på. Men jag ska försöka göra en liten sammanfattning här av de viktigaste konsekvenserna av franska revolutionen då. Tittar vi på kortare sikt så har vi skräckväldet med polisstat och avrättningar i giljotinen och så. Vi får diktatur och krig i och med Napoleon. Känns ju så där kanske. Men på lite längre sikt så kommer då nya revolutioner och franska revolutionens idéer slår ju igenom här i mitten av 1800-talet. Vi har ideologierna, nog så viktiga. Det var konservatismen, det var liberalismen, det var socialismen. Sen har vi även feminismen och, som jag betonar som extra viktig historiskt sett, nationalismen. Vi har det här med terrorism. Att man kan inspireras av franska revolutionen och då i synnerhet Robespierres extrema metoder för att gå väldigt långt för att nå sina politiska mål. Det här låter kanske sisådär. Kan vara bra att slänga in det här med rättighetstänkandet också. Franska revolutionen kom ju med en deklaration om mänskliga rättigheter. Och när då den liberala ideologin slår igenom under 1800-talet så får de mer inflytande. Och det ser vi än idag förstås i FN-deklarationen om universella mänskliga rättigheter. Så ja.
där har vi kanske, ja, det som jag i alla fall ser som de viktigaste effekterna av franska revolutionen. Nu skulle jag avslutningsvis vilja bara återknyta till den förra presentationen och just det här med varför franska revolutionen är viktig. Kan man fundera på just de här konsekvenserna. Det kan finnas andra konsekvenser som jag har missat att få upp här också, men ja, om det motiverar att franska revolutionen faktiskt är viktig och ska tas upp i historieundervisningen. Man kan också fundera över vilka av de här konsekvenserna av franska revolutionen som man ser som mer eller mindre viktiga. Och naturligtvis också kan man ju värdera det här. Man kan fundera på vad var bra med det här och vad var inte bra. Vissa kandidater kanske är tydligare att de inte är bra än andra. Men det lämnar jag åt dig att fundera över.